Hej och välkommen till kanalen. Det är jag som är Nerso och jag är väldigt nöjd att du klickade in på den här videon. För att det här är min första video på kanalen. Och innan så hade jag en YouTube-kanal som heter Trap. Jag kommer inte ladda upp något mer där nu. Och jag börjar ladda upp på den här kanalen istället. Så tack för att du klickade in på den här videon. Bara så vet det kommer komma CSGO, det kommer komma lite allt möjligt på den här kanalen. Ja, och du får gärna klicka på prenumerera-knappen, så skulle det uppskattas väldigt mycket för mig. Och det kommer också komma livestreams, ska jag säga. Det kommer komma livestreams på de flesta, ja det kommer komma, alltså jag vet inte, ganska ofta livestreams. Så det kommer bli riktigt nice och jag hoppas att den här kanalen kommer bli ganska rolig för mig att ha och roliga följare. Så jag ser fram emot detta och ja, tack så mycket för att du kom in på den här kanalen och hoppas du vill börja följa den också efter det här korta introt på kanalen. Men tack så jättemycket, så vi hörs i nästa video. Hej då!